Jag heter Siru, jag är 25 år gammal och jag bor i Tammerfors. Och jag studerar teater, musik och musikdrama vid Tammerfors yrkeshögskola. Jag söker till Fighting Star för att det lät så intressant och jag vill vara med i en sån musikal. Och det är också i mitt hemstad som Fighting Star presenteras. Jag tror att jag är bäst på sång, men jag kan också dansa för att jag har gjort den så länge i mitt liv. Jag vill vara med på svenskspråkiga musikalen för att jag vill lära mig bättre att prata svenska.